Den här genomgången handlar om vattnets autopodolys. Om man har en konduktivitetsmätare, alltså en liten lampa med elektroder och ett batteri, ner i en bägare med alldeles rent vatten. Man kan säga att det är avjonat eller destillerat vatten. Om det inte är några joner så borde ju inte det här vattnet leda ström. Men om man har en känslig lampa så kommer den ändå att lysa lite grann. Vad beror det då på? Jo, det måste ju betyda att det finns joner även i alldeles rent vatten. Så vi har en ledningsförmåga i avjonat vatten och det gör att även om vi har tagit bort alla joner egentligen, alla kalciumjoner och kloridjoner och natriumjoner och karbonatjoner som där kan finnas, så är det ändå lite joner kvar. Vad beror det på? Jo, då är det så att vatten har ju väten och kan avge väte. Avgivande av väten, ja, det innebär ju alltså att den kan fungera som en syra. Och avgivande av väten, det är ju protolys. Och vad ska då vattnet avge väte till? Jo, till en annan vattenmolekyl. Den här andra vattenmolekylen tar upp ett väte. Så den fungerar i den här reaktionen som bas. Varje protolys innehåller ju en syra och en bas som reagerar med varandra. Den här reaktionen är en jämvikt. Det betyder alltså att den sker i båda riktningarna hela tiden. Och syran avger väte, då får vi alltså dess korresponderande bas, hydroxidjonen. Basen tar upp ett väte. Då får vi alltså dess korresponderande syra, oxoniumjonen. Det blev ju ett konstigt ord där. Och då har vi ju plötsligt joner i lösningen. Så hydroxidjonen är en bas. Och oxoniumjonen är en syra. Så om reaktionen går i den här riktningen från höger till vänster, vilket den ju kan göra, så fungerar oxoniumjonen som syra och den korresponderande basen är då den här vattenmolekylen. Så jag kallar den här för syra 1 och den här för bas 1. Här har vi då syra-basparet. Och så kallar jag den här för syra 2 och den här för bas 2. Det korresponderande syra-basparet är då oxoniumjon och vatten. I vanliga fall så skriver man såklart inte så här. Det här är ju två vattenmolekyler. Man kan ju skriva 2H2. Men här vill jag förtydliga att detta är vad som händer. Det innebär alltså att det är de här jonerna, oxoniumjonerna och hydroxidjonerna, som gör att det leder ström. Men det är bara väldigt lite av de här. Den största delen av vattenmolekyler fortsätter att vara just vatten. En liten del reagerar. Vatten reagerar som amfolyt, syra och bas. Och vi får då både hydroxidjoner och oxoniumjoner. För att få en uppfattning om hur lite det här sker så kan man säga att vid 25 grader så kommer koncentrationen oxoniumjoner, den här klammern betyder ju att det är koncentration.
Den koncentrationen, om vi har rent neutralt vatten, då kommer koncentrationen av hydroxidjoner att vara lika stor. Och den här koncentrationen kommer då att vara 1 gånger 10 upphöjt till minus 7 mol per kubikdecimeter. Det här gäller alltså för rent och neutralt vatten. Till exempel destvatten eller avjonat vatten. Det här är alltså ett tabellvärde. 1 gånger 10 upp till minus 7. Det här innebär också att de här förhåller sig på ett särskilt sätt till varandra. Om vi multiplicerar de här med varandra. Alltså. Nej, nu ska vi göra det. Oxoniumjonkoncentrationen gånger hydroxidjonkoncentrationen. Så får vi något som kallas för KV, som är en konstant. Det kallas för vattnets jonprodukt. Och det är ju precis vad det är. Alltså produkten vi multiplicerar vattnets joner med varandra. Och om vi gör det vid 25 grader när vi vet att de här är lika stora för rent vatten. Ja, då får vi ju alltså 10 upphöjt till minus 7 gånger 10 upphöjt till minus 7. Och då känner vi ju till våra exponentregler. Multiplicerar man när vi har exponenter med samma bas så lägger vi ihop dem. Och då blir det 10 upphöjt till minus 14. Eller 1 gånger 10 upphöjt till minus 14 kanske jag ska förtydliga med. Och enheten blir då, ja, nu multiplicerar jag ju mol per kubikdecimeter med mol per kubikdecimeter. Så det här blir ju då mol per kubikdecimeter upphöjt till 2. Det här är alltså vattnets jonprodukt. Den här är konstant. Så vid 25 grader så är KV, vattnets jonprodukt, 1 gånger 10 upphöjt till minus 14. Detta är ett tabellvärde alltså. Och det är beroende på temperatur. Men de här förhåller sig så till varandra. Det innebär alltså att om vi har en sur lösning, den innehåller ju mycket oxoniumjoner. Det är de som gör att lösningen blir sur. Om den här ökar, då måste denna minska eftersom den här ska vara konstant. Så har vi en sur lösning, då gäller att koncentrationen oxoniumjoner är större än koncentrationen hydroxidjoner. Och vice versa såklart. Har vi då istället en basisk lösning, basiska lösningar kännetecknas ju av hydroxidjoner. Då har vi en större koncentration hydroxidjoner och inte så mycket oxoniumjoner. Då har vi ju alltså tvärtom. Att vi har en mindre koncentration oxoniumjoner och en större koncentration hydroxidjoner. Det här innebär alltså det här sambandet, konstanten. Så även vid 25 grader och känner till den ena koncentrationen här, då kan man alltid räkna ut den andra med hjälp av den här vattnets jonprodukt 1 gånger 10 upp till minus 14.
Och detta kommer vi se framöver är väldigt användbart.